Um, oh, då fortsätter vi. Eh, innan den här handlar om kvadrater då. Alltså om ni har 3 upphöjt till 2 så so får man en 9. Alltså 3 gånger 3 är 9. Men om man vill ha bara 9 då, och man har 9 och så tar man ah, roten ur av den. Roten ur 9 så so läser man så här: roten ur 9, kvadraten ur 9. Alltså kvadratroten ur nio. Så har man den här beteckningen. den här då. Så får man en tre. E, genom åren så har ni lärt att ni har att, lärt olika motsatta reknesätt Till exempel vi har addition och motsatsen är subtraktion eller positiv och negativ. Vi har multiplikation och division. De är motsatta på något sätt. den nu är kvadrat och sen vi har ruten ur. Så de, de på något sätt är eh, motsatta den här. Kvadrat och ruten ur. Och det här är tecken då. Ser ni den här tecken Den här. Inte den här tecken Inte sånt. Det här är division. Men den här är lite sådär spetsig, så har man ruten, pratar man, ruten ur. Vad är ruten ur då? Till exempel då då, nio. Kan man skriva så här, nio. Kan man skriva på det här sättet också. Det är också nio. Om man hittar exakt samma sådär, det är egentligen de tar varandra, den där. så får man bara tre. Som ni, ni ser där. Och då har ni några där som ni kan använda den här principen. Ruten ur 4, ruten ur 36. Utan miniräknare då. Men det viktigaste är att ni måste veta ruten ur. Den här är ett tecken. Och den här, eh, då heter den ruten ur. Ja, andra grad då än man säger så. Ej, jag ska inte gå den djupare men ruten ur heter den. Då har man ruten ur 9, 3. Till exempel om jag gör rutan ur fyra är två, därför att fyra är samma sak som två på till två. Och det som jag säger, de tar varandra så har man bara två.